Okay, hur sa jag det? Det är radiosan radio. Ja, jävla för. Du, baby, bror. Kolla som ligger framför den kåkan här då. Eller? Kolla kåkan som är framför då. Kolla här. Ska jag ställa den vet du. Åh, oh, här precis när planet landar nästan. Ja, det är jävlar. Det är precis över väg. Sätt ner han då. Klappar han nu, jag vet inte vad som händer nu. Välter han nu eller så här typ, då dör det då. Det är jävla fart på den. Huset på toppen uppe på rätt. Ska se vad jag tar av det. Kolla huset nere, jag ser dem på rakt. Jävlar vilken motstånd har det. Ja, det är det värsta jag har sett. Ja, tätta mot. Som inne i helvete. Ja, den är bort till höger redan. Han har det, ja. Och det måste ha. Så här ser vi på andra sidan när vi gått där då. Fattar du vilka hus? Fattar du att det bor sjuk människor när man ser sådana hus? Ja, det är det. Ja, det var 6 kronor jag tror. Stadigt. Jävlar. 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 Jävlar.